Det var nog när jag började åka upp till Zanzibar, klubben Zanzibar på Ritz som fanns en gång i tiden. Då brukade jag stå och toasta diskjockeybåset med Micke Golos. Och han hade någon kväll också på Ritz där han körde liksom... han var otroligt bra på tung funk, hiphop, go-go. Det kanske man inte tror liksom när man har vissa så här, produktioner och sådär liksom. Men han var liksom min och Stone Funkers sådär favoritdiskjock i Stockholm. Och då hände väl någon gång att jag liksom stod och höjta och toast också med honom. Så det var väl typ så 87, någon gång så 87-88 med träffarna första gångerna. Dennis Pop var i grunden diskjockey. Hans musikskapande byggde till mångt och mycket på just de erfarenheterna. I slutet av 80-talet var han med och startade Swemix. Swemix bestod av eldsjälar som bland annat remixade låtar och som släppte ett par samlingsskivor Nordic Beat med bland andra Leila Kay och Papa Di. Bonnie D'Souza driver diskjockeyagenturen DJ Promotion som har över 100 diskjockeys i sitt stall. He felt the DJs were an important part of his work. And when he put things together, he felt that these are mixes that should work for DJs also and in the club environment. And he had the best feeling for that because his background was DJing basically. And for the DJs themselves, it was a DJ's DJ. You know, for them, I think most DJs today in clubs would love to have the ambitions that Dennis Pop reached. You know. Hello, Africans. Tell me how you doing. Han betyder ganska mycket och betytt mycket också. Alla har blivit producerat av Dennis Pop. Det började med han blev känd med hela Afrika, lika mycket som jag blev känd med hela Afrika, det var 1990. Och sen dess har alla strömmat in till honom och vi blir producerat. En gammal barndomsvän till mig som heter David Hesselman träffade jag mindre nykter på Sturecompagniet hösten 93. Och hade berättat för honom deprimerad att jag först hade fått sparken av ZTV. Och inte hade, eller jag spelade upp mina demotejp för en massa producenter och de hade tackat nej i stort sett hela Sverige. Och då sa han att jag fixat ett möte med Dennis Pop och det trodde jag inte var möjligt. Och sa han, jo, men jag jobbar med honom. Och så sa han okej. Okay. Så kom imorgon klockan 3 så får en kvart med honom. Otroligt nervös kom jag hit och så hade jag demotejperna med mig och fick en kvart med den stora mästaren. Men vi satt i 4 timmar och pratade skit. Lyssnade aldrig på låtarna. Och sen precis innan han skulle gå hem så lyssnade och så sa han, nej, sa han, det där var inte så bra. Men jag gillar dig som människa. Liksom, så att, eller han sa inte så, men han sa, du verkar okej. Okay, så att, kom tillbaka, gör bättre låtar och kom tillbaka. Sen sprang jag väl här en gång i veckan tror jag med 10 nya låtar varje dag. Till slut så hade jag sett Ballon Fire. Då sa han, nu kör vi. Man kan säga som så, jag vet inte om det hade varit någon E-Type utan honom. Nu är jag så envis av naturen så att jag hade väl liksom kommit fram på något annat sätt då, på något sätt. Men hade jag inte låtit som det gjorde. Han gav mig en jävla kick för att jag trodde inte min röst skulle hålla. Liksom. Det är kul att höra på Martin Eriksson på skiva. Liksom. Nej. Och då sa han, lugn, det där låter skitbra. För jag hade gjort en demo och sa, vi ska bara göra flera stämmer och sen ska vi lägga in i special. Det finns ett gäng burkar som det är Dennis EQ på här. Liksom. Och när det passerar dem så blir det ju E-Type. Nonny, nonny. Det går att göra artificiellt också, men i alla fall. Det hördes när Dennis Pop hade producerat en låt. Han hade ett eget unikt sound. Jag tycker han har en enkelhet som går igenom hela låten. Man hör direkt att det är Dennis. För att det finns toner, det finns sound, det finns ett groove som gjorde honom mycket, mycket speciell. Lyssnar man på de här lite tuffare Dennis-låtarna, Backstreet's Back och såna här låtar. Du hör direkt, det här är Dennis som har lagt sin hand i det här. Men ändå är det inte komplicerat. Det är väldigt, väldigt enkelt. Och det är väl det som är lite grann nyckeln hos ett popsnille sådär. Att det ska inte vara krångligt. Backstreet's Back. Alltså de skivbolag som hyr oss, de vill ha vårat sound. Så att om vi ändrade på det och gjorde någonting som någon annan gör så tror jag att då skulle de nog inte tycka det var så kul längre. Komma till oss. Hans musik var fruktansvärt. Hela hans grej, det var liksom enkelt, effektivt och hookigt liksom.
för att jag mycket Golo stod och pratade för länge sedan när vi liksom lyssnade igenom så här Nordic Beat-plattor, de här samlingarna som var med svensk musik. Då var det så här, ja, teoretiskt fanns det grejer som säkert var hippare liksom sådär. Och på något sätt hade, men det som var, det som funkar på dansgolvet, det har alltid varit liksom, hans grejer funkar alltid på dansgolvet. Så han hade väl något så, det är rätt basic, hela den här trumgrejen som var hans grej som blev på alla de här Ace of Base pop och det här lite baktunga. Det är ju väldigt enkelt liksom. Jag tror att han var väldigt lyhörd. Jag tror man jämför med Mozart i och tajt, men om man tar det som gjorde, tror jag, en av delarna som gjorde Mozart som geni var att han kunde höra 8 stämmigt samtidigt. Han kunde höra i sitt huvud alla 8 stämmorna, fast de inte ens var skrivna ännu. Så skrev han ner dem. Men jag tror Dagge kunde höra en hel produktion klar. Men inte så här. Det måste den ändra så. Så var det ett par viktiga byggstenar. Det hörde han på en sekund liksom. Och det gjorde också att, nu skrev han inte så där jättemycket musik, men en hel del tidigare i alla fall. Och då var det samma sak där. Han hörde, så här borde det låta, och så gjorde han det så. På ett sätt som jag tror aldrig jag kommer möta någon mer människa i mitt liv som är så begåvad liksom. Hans största grej var väl egentligen att kunna höra hooka liksom. Också soundet naturligtvis, men han var otroligt bra på bara, ja, där. Så när vi satt och jobbade med Journey, då satt man och tragglade med låtar. Och jag och resten av kära människorna. Och så kom han in och så kom han, nej, det där är tråkigt. Eller, ja, men det, du har rätt, det är rätt tråkigt. Liksom. Han var väldigt så här, ja, det där, ta fasta på det. Liksom. Det där, han är, det är så här, stå och spela skivor i väldigt många år. Då tror jag man liksom benar ut exakt vad som funkar och inte funkar. Liksom. Dr. Alban, Ace of Base, E-Type, Robin, Herbie, Five, Backstreet Boys, NSYNC, Free T, Leila K. Ja, listan kan nästan göras hur lång som helst. Artister stod i kö för att få komma hit till Cheiron-studion i Stockholm för att jobba med Dennis Pop och hans nära vän och kollega Max Martin. Martin Tolbert är redaktör på den engelska branschtidningen Phono som bevakar europeisk listmusik. I mean, I think he was possibly the most important person over the last sort of 5-10 years in terms of helping to break continental music and Swedish music internationally. We talked to a lot of American executives who'd worked with him in the past and who identified him as the single most important reason why Swedish music was breaking through in the United States, whether it was Ace of Base or you know, lots of other acts like E-Type coming through and you know, other international acts like the Backstreet Boys and NSYNC. I think the important thing was that he brought a recognition from the international music industry that you didn't have to be a producer from America to be a successful producer. He also was one of the few acts, sorry, he was also one of the few producers who managed to achieve it over a series of acts. I mean, that was quite an achievement, particularly at a time when continental music wasn't selling well.